Jag fattade ju först inte varför han envisades med att han skulle vara med och hjälpa till i disken. Men sen det klarnade var... ganska ja. Kraftigt. Jag vågar inte säga så här, men... det är kär som jag är Victoria. Blev du lite förtjust i henne, eller? Jag vet, ja. Känns det lite... Ja, vad mysigt. Ja. Hej! Hej, ni har ju pratat lite du och Timmy idag. Och vill du... För du undrade ju en sak då. Du kan fråga. Du kan. Jag kan fråga. Ja. Timmy undrar, är det okej om han kan få liksom vara med dig en liten stund på jobbet? Och ställa in disk? Jättegärna. Ja. Jag behöver faktiskt hjälpa att rulla in den här vagnen här. Om du kan hjälpa mig med det. Ja, för det är lite disk från restaurangen här. Okej. Okay. Okay. Jag är... Jag älskar Victoria jättegärna och jag tror att jag är kär. Jag vet inte aning. Är ni färdiga diskade nu? Ja, stor hjälp här. Gud vad bra. Vad schysst att du hjälpte mig. Det var bra. Jag har det fina. Ja. Alltså det var ju den lyckligaste diskaren jag någonsin har träffat. När han var färdig. Jag älskar henne. Det är som en underprocess. Jag är kär i henne. Åh, vad mysig känsla. Ja. Jag minns ju när jag blev kär i dig hur fort det gick. Ja. Så jag kan ju allt om det där faktiskt. Jag jo, men alltså... Att det kan gå fort till att känna att man älskar någon. Jag tycker det är så fantastiskt när man ser Theo lysa upp. Det är så en hobby ska kännas. När det är så här... Alltså, fantastiskt fint var det. Kolla vad jag hittade som jag tänkte köpa. Va? Vad är det här? Nej, vad kul! Mm. Men vad kul! Ska du köpa den idag? Ja. Ja, gör det. Till dig. Men till mig? Ja. Nej! Theo, det var ju jättefint. Ja. Får vi kramas? Lite så här, lagom. Tusen tack. Hej, vad kul att få en present. Får jag bjuda på fika då idag? Ja. Hur mycket älskar du fem myror i fler än fyra elefanter? Det går inte att beskriva det ens. Det är så, alltså det har varit en del av min barndom faktiskt. Det, lika mycket som tågdelen av På spåret. S som i sångerskas. Vet du vilken som är min bästa låt? Nej. Igelkotten Ivar. Ja, den är... Visst är den bra? Ja. Alltså förutom min fina present så tar jag nog med mig att han är så himla snäll och mysig och rolig och det är härligt att se honom så här glittrig och helt fokuserad på någonting och så. Det var det bästa. Att få lära känna Theo, kanske mer än att lära mig om tåg. Vi har ju tagit in en liten coach också till er. Det här är Markoolio. Hälsa tjena. På Marco. Hej, hur är läget? Va? Är det bra? Ja. Det är du! Ja, det är jag. Hur är läget? Är det bra? Han ska lära oss sjunga då. Det var Marco. Ja. Du och jag har träffat. Har vi träffat? Ja, du och jag. Okej, vad kul. Du för länge sedan. All right. Hej. Vad kul att träffa er. Tjabba, hej. Marco, trevligt. Jag har din skiva. Ja, vad mysigt. Härligt. Han ska lära oss sjunga då. Alltså, jag överlycklig att se Marco. Jag tänkte att jag blev av. Det är deras glädje och energi smittar av sig. Sommarkjol i rekorta kjol. Jag vill ha dig, Marco. Man blir tagen, alltså det är kärlek. Jag vet att du har en tjej också. Nej, just nu har jag ingen tjej. Jag är singel. Det är bra. Ja, det är bra. Men min kille åker bort för att han ska ut i Grekland. Så det är bra att jag har en till kille. Och då kan jag säga att man kollar så länge. Han är ju borta. Där borta är min gamla ex. Jag har haft förut, men nu har jag en ny. Karin är min gamla tjej, ex. Vi är ihop 11 år sedan. Det är min första. Vill du inte bli ihop med henne igen då? Kanske det. Det är min bästis, jag vet. Akta den här.
Jaha. Min vän, Timmy, han är underbart kille. Och sprider kärlek till honom också. Ligger pika på dig? Nej, det finns inte. Han har jag träffat för 18 år sedan, eller 12 år sedan. Timmy är min bästa bettis. Det bästa på plönan, det var kärlektunnan. Då jag har en bild jag har köpt. Det här. Gå in i... jag kan inte berätta. Det var en hemlighet. Gå in. Ja. Jag vill tillsammans med dig. Det kommer inte gå. Det behöver jag. Vill du? Ja. Jaha, okej. Okay. Men hur ska jag göra med honom då? För jag har ju ny. Vad ska jag göra då? Köpa honom. Jaha, okej. Okay. Jag... Vad tror du inte han... Jag tror inte han vill det heller. Min hjärta... Ja. Känner mig... Jag är kär i dig. Jaha, okej. Okay. Jag vill ha dig. Vill du? Ja. Det är min beslut. Tack, Karin. Okej. Du kan försöka om du vill. Okej. Okay. Om det är okej för han så. Hej kompis. Hej du. Hej, mår du bra då? Ja. Ja. Timmy också? Ja. Härligt. Hej Karin. Kommer du in och kramas också? Ja. Det sa jag. Heja Panter tjejer! Heja Panter tjejer! Klippet. Hoppas du gillar det. Ja, om du gör det och vill se mycket, mycket mer, då finns det saker du kan göra. Vet du vad du kan göra? Du kan klicka på min visselpipa här. Mm. Så får du se hela avsnittet. Ja, och förhoppningsvis är du lika glad efter det som du är nu.